Nu är vi på en utställning som kallas för Kryss, en utställning om korsdygn. Och den visas på Smålands museum till och med den 10 januari 2021. Det är en plats på museet där hemslöjden i Kronobergs län får möjlighet att göra ett par stycken utställningar per år. Just nu så handlar det ju om då korsdygn. Vi har velat fokusera på en bredd på det här med hur man kan brodera korsdygnen. Och det är 3 stycken kreatörer härifrån Kronobergs län som är inbjudna. Och sedan så har vi med också märkdukar ifrån Kulturarvscentrum. Från Hemslöjdens arkiv så visar vi Irma Kronlunds runda serie. Det är jag som är Britt-Marie Sjöberg och det är jag som har gjort sakerna här på väggen. Varifrån får du din inspiration? Jag köper ju gamla broderier på loppisar lite här och var. Och sen får de ligga till sig hemma på mina bord och sen plötsligt så kom jag på en idé om vad som ska finnas mer på denna bilden. Så jag har inte gjort allting från grunden utan jag bara bättrar på lite med det som jag tycker saknas. Och bilderna, de har jag ju stulit från någon annan konstnär. Och sen skriver jag en text också då för att klargöra vad det jag vill ha fram av bilden. Sen får ju var och en bestämma själv naturligtvis. Varför har du valt att brodera korsdygn när det finns så många olika broderitekniker? Ja, det var nog för att det var det första stygnet som jag lärde mig. Och i min ungdom så sydde jag väldigt mycket korsstygn till hela släkten. Och sen så blev jag inlurad lite i en syjunta, eller var en stickjunta egentligen. Men jag ville sy och då började jag med korsstygn igen. Och sen så har jag väl förstått att det görs väldigt mycket korsstygn idag. Bland annat ser man det mycket på sociala medier och så. Så därifrån har jag nog fått mycket av min inspiration. Och det hänger ju ihop också med det som jag jobbar med som konstnär. Man kan se det överbryggande så. Så har vi gjort en lyckopåse som man kan få med sig gratis. Det är en liten påse och där finns ett linnetyg, en nål och tråd. Och det här är meningen att man ska kunna brodera vad man vill och lämna in före den 15 november för att sedan kunna vara med på en utställning på museet.